Man kan också kombinera olika former. Om man gör så här, jag väljer rektangelmarkeringsverktyget och skapar en rektangel. Då jag trycker ner Shift-tangenten så kommer ett plustecken i ikonen. Och med det här så kan jag kombinera så att jag får en form som kombinerar med alla de val som jag gör. Med kontroll så får jag ett minustecken och det gör då det motsatta. Och jag kan givetvis kombinera det med andra typer av markeringsverktyg. Jag ska skapa ett nyckelhål, så jag markerar en rektangel och efter det så ska jag lägga till en rektangel och hålla ner Shift. Men nu vill jag inte fylla in omdömet, utan det som finns här ute på utsidan. Men så är vi igen förbudsikonen vid muspekaren. Jag kan inte fylla här utanför. Innan jag går vidare ska jag skapa ett nytt lager. Nu har vi alltså ett tomt lager som är valt och där markeringen finns. Och jag går sedan till markera och väljer invertera. Nu går det alltså inte att fylla här på utsidan, nog på insidan. Då jag inverterar markeringen så kan jag fylla på utsidan, inte på insidan.